Det var SVT Sport som först rapporterade om att en kvinna skulle ha mottagit sexuella bilder från en landslagsspelare. SVT rapporterade då att händelsen polisanmäldes och att en förundersökning hade inletts. Nu kan Aftonbladet avslöja att det är landslagsmannen och Swansea-spelaren Martin Olsson det hela handlar om. Jag är oskyldig och tar avstånd. Martin Olsson förnekar däremot alla anklagelser och tar grovt avstånd från alla sorters kränkningar. Han förklarar även för Sportbladet att situationen är väldigt trist trots att han är irriterad över den. Självklart blir man irriterad, det är inte första gången det händer. Det är chockerande, personen eller personerna har trakasserat flera kvinnor de senaste åren. Det är jobbigt för kvinnorna också. Det är ingen bra bild för mig när jag är oskyldig och jag tar avstånd från alla sorters kränkningar och det vet alla som känner mig. Det är även väldigt trist och jag vet om att många unga ser upp till alla oss i landslaget och det betyder mycket för mig att vara en förebild, säger Martin Olsson till Sportbladet. Till Sportbladet säger även Olsson att detta inte är första gången som detta har hänt honom. 2013 blev landslagsmannen anmäld för ofredande, det är skumt. De här personerna har gjort falska konton av mig. Det gör mig irriterad. Jag hoppas förbundet och polisen som utreder det här kan få reda på vem som ligger bakom det här och få stopp på det. Dessutom hoppas jag verkligen att de utsatta kvinnorna är okej med tanke på omständigheterna. Det är väldigt tråkigt och då jag försöker fokusera på lördagens match så är det svårt när man har någon eller några skumma människor som gör sådant här mot mig. Men jag tänker framförallt på kvinnorna som har blivit utsatta, säger Olsson till Sportbladet. Vill få tag på de skyldiga. Martin Olsson berättar vidare att han via fotbollsförbundets kontakter har kontaktat polismyndigheterna i ett hopp om att få ett slut på det hela. Någon försöker förstöra för mig eller är bara allmänt mentalt instabil. Jag vet inte varför de gör det, tyvärr finns det människor som vill göra så här, det tycker väl det är roligt, jag vet inte. Det är verkligen synd, säger Olsson till Sportbladet. Martin Olsson ska nu polisanmäla händelsen.